också. Det är alltså en häst som kommer ut sin vita lastbil med det där att borgsläppet. Den hästen kommer att skilja sig lite grann. Den ska gå till läkaren också. Alltså det bästa om ni känner till att ni har någonting att lita med på. Det ska vara som att ni har gjort släpet. Kommer vallen stanna, det tror jag blir svårt. Han är lite tittig. Ja. Ja. Jag tycker det är skönt med den här utmaningen. Hey, oh.